Hur kan man nu verifiera en utförd impregnering? Mitt namn, Kent Hörnqvist, har jobbat med betong sedan slutet av 80-talet. Normalt sett finns det två metoder. Det ena är borrkärnor och det andra är FTIR-spektra. Vad är skillnaden? Jo, när man tar ut borrkärnor så gör man en visuell kontroll. Och det gör man genom att man borrar ut ett prov, man spräcker det och sen mäter man impregneringsdjupet visuellt. Använder man sig av FTIR-metoden då ser man till att man borrar ut en kärna lämnar in den i labb och gör en kemisk analys. Och på det sättet kan man ju då få fram ett resultat som är lite mer verifierat på det sättet att du kan mäta mängden silan i borrprovet. Så att Det är de två metoder man har för att kontrollera en utförd impregnering. Vill ni veta mer, kontakta oss på Stor.